Den tillhör en av den svenska konsthistoriens många mysterier. En tavla målad i slutet av 1700-talet som i över 200 år har ruvat på sin hemlighet. En ögonblicksbild från Gustav III:s krig mot Ryssland. De svenska trupperna kommer marscherande med fladdrande fanor och vi står och tittar på vid vägkanten någonstans i Finland en grönskande sommardag 1789. Men vad är det egentligen vi ser? Kungen, klädd i sin generalsuniform, har stigit av sin häst och satt sig på en stock bredvid några soldater som vilar benen, medan en av dem har rest sig upp med sin musköt, uppenbarligen av respekt för kungen. Målningen har också en titel, Gustav III och soldaten Gren, och konstnären själv, Per Hilleström, har dessutom angett vad motivet på hans tavla föreställer. Konung Gustav III tillsäger en soldat som ärnade vid konungens ankomst uppstiga att sitta stilla vid dess sida. Mer än så får vi inte veta. Vem var den där soldaten Gren? Har han funnits på riktigt? Och har det här mötet mellan honom och Gustav III någonsin hänt i verkligheten? Eller är den här målningen, som så många andra, bara ett resultat av en konstnärs fria fantasi? Frågor som har varit obesvarade fram till nu. Jag vet inte hur många gånger jag har sett den här målningen. Per Hilleström är en av mina absoluta favoritkonstnärer och han är ju helt oöverträffad när det kommer till att skildra människor och händelser och företeelser i det sena 1700-talets Sverige. Och som i det här fallet också det sena 1700-talets Finland, som ju vid den här tiden fortfarande var två halvor av samma rike. Men det då som alltid har varit så jäckande med just den här målningen, det är att den har avfärdats av historiker och konstvetare som ingenting annat än en ren och skär fantasibild, en propagandabild, förmodligen beställd av Gustav III själv för att visa både omvärlden och eftervärlden hur liksom folklig och chåsfri han kunde vara. Jag menar, bara slå sig ner så där på en stock bland sina soldater och dessutom ha vänligheten nog att säga till en av dem som har rest sig upp att du kan sitta kvar här. Samtidigt då som jag har tuggat i mig den här förklaringen så är det någonting som har gnagt i mig under åren. Och det är att merparten av Per Hilleströms målningar med scener som återger liksom särskilda händelser, att nästan samtliga, om inte till och med alla av dem, alltid är grundade på just verkliga händelser. Det finns otaliga exempel på det. Särskilt när det kommer till hans motiv från det ryska kriget. Och det här är då liksom grubblerier som har puttrat i mig alldeles fram till nyligen. Då någonting alldeles fantastiskt hände. Det var som att historien på något sätt plötsligt öppnade sig på glänt och släppte ifrån sig en av sina välbevarade hemligheter. Jag satt här i mitt bibliotek, det här var en tid sedan. Satt och småbläddrade och liksom ströläste en av morgontidningarna som kom ut här i Stockholm i slutet av 1700-talet. När jag plötsligt hittade det här. Efter att ha ägnat igenom väderleksrapporten fortsatte jag att läsa ett insänt utdrag av ett brev som en officerare hade skrivit från krigets Finland i juli 1789, där han berättade om en händelse som han blivit ögonvittne till. Och jag blev både kall och varm på en och samma gång. För vad som plötsligt skedde inför mina ögon, det var texten i tidningen och tavlan smälte samman och blev ett
med varandra. När konungen den 21 sistledne juli var den delen av armén följaktig som kamperat vid Likala och då återmarscherade till Anjala, satte sig hans majestät under det några man vilade på ett vid vägen kullfallet träd på ena ändan därav, samt kvarhöll en soldat som ville lämna sitt ställe, bad honom sitta stilla på det han någon gång för de hemmavarande skulle kunna berätta att han på ett sådant ställe setat vid sin konungs sida, jämte mycket annat som hans majestät då högst nådigt täcktes fråga. Och soldaten berättade sig heta Gren, under nummer 11 av Kalix kompani vid Västerbottens regemente. Men vad som framförallt hände, det var att en sedan länge bortglömd människa fick träda fram ur glömskan och få tillbaka sin identitet, sitt namn. Och i generalmönsterrullan för Västerbottens regemente hittar vi honom. Soldaten nummer 11 Gren vid Kalix kompani. Han hette Anders och han var 21 år gammal den där sommardagen för över 200 år sedan när Gustav III slog sig ner vid hans sida på den där trädstammen och småpratade en liten stund. Så det var alltså inte någon påhittad propagandabild det här, utan helt uppenbart så att konstnären Per Hilleström helt enkelt har läst samma tidningsartikel som jag och av den blivit inspirerad till att måla sin tavla. Och sen en annan sak som jag dessutom tycker är så fascinerande med hela den här historien, det är att här får vi också en liten glimt av Gustav III i en miljö som ganska markant skiljer sig från de där praktfulla salarna i de kungliga slotten där vi ju vanligtvis möter honom, där han ju då figurerar i hela sitt konungsliga majestät. Här sitter han istället på en trädstam vid en vägkant och snackar med några av grabbarna från Västerbotten som om han vore vem som helst. Och det riktigt intressanta i sammanhanget, det är att det här var inte en engångsföreteelse. Man skulle ju kunna tro det med tanke på att det här mötet mellan kungen och soldaten Gren blev så uppmärksammat att det till och med målades en tavla till minne av det. För nu tänkte jag att jag skulle visa er en sak som, alltså om jag nu blev upphetsad av det där brevet i tidningen, så kan jag nog säga att jag blev dubbelt upphetsad av det här. Det finns nämligen ytterligare en soldat som har berättat någonting alldeles liknande. Han hette också Anders med det klassiska soldatnamnet Rask. Han tjänstgjorde vid Jönköpings regemente och han var nästan jämngammal med Anders Gren från Västerbotten när han också träffade Gustav III efter en häftig strid vid Broby i Finland den 1 september 1789, där han också hade blivit sårad i vänstra låret av en muskötkula. Och jag tänkte att ni skulle få se på en sak här medan han själv får berätta om det här mötet med kungen. Och det här är någonting som får mig i alla fall att känna att 1789 kommer oss bra mycket närmare än när man tittar på den där målningen av Hilleström. Det är någonting så fantastiskt som ett litet fotografi av Anders Rask taget när han var över 90 år gammal. Och det här är vad han mindes av det där mötet med Gustav III när han var 19 år gammal.
En gång, då vi under en marsch rastade och suttit på dikeskanten, spisande tornisterns förråd, kom kungen till oss, hälsade och språkade vänligt, smakte på vår kost och var nästan som en kamrat. Vem vill icke gå i döden för en sådan kung? Ett fotografi av en människa som träffat Gustav den tredje. Plötsligt har tiden mellan soldaterna Gren och Rask och oss blivit till nästan ingenting.